Skogsfredag igen. Det är väldigt tätt mellan fredagarna nu, Fredrik, är det inte det? Podd nummer 185. Ja, ännu tätare mellan måndagar, sa han som var lite negativ. Okej, okay. 29 september är det idag i alla fall, så det är vår sista septemberpodd. Så att nästa gång vi poddar så är det oktober. Det är en skön månad. Säger du det så? Ja, nej då. Men, helt fina okay. Färger och skön krispig höstluft och sådär. Är det inte så det är i oktober? Man får ut i skogen lite. Jo, vi har varit i skogen denna veckan, du och jag. Ja, det var trevligt. Det var en skön dag att vara i skogen faktiskt. Perfekt väder var det för huggning. Kanske ja, lite det. Varmt, men man kan inte få allt. Det enda jobbiga var att vi högg lite björk och den är fortfarande ganska blöt, så den är ju tung. Sleten gubbhuggare. Ja. Ovagn huggare. Men vi testar motorsågar. Vi testar Husqvarnas nya lilla gallringssåg, proffssåg. 540 XB Mark 3 har vi äntligen fått tag i. Vi konstaterar att det är mer än ett år sedan som Husqvarna presenterat att den här skulle komma. Och tidigare år så har vi fått sin förserie maskiner. Det får vi från STIHL ofta, att man får testa någon redan innan den sätts i tillverkning då. Ja. Men Husqvarna har fattat ett principbeslut att de bara släpper ut linjeproducerade maskiner för tester eller för den här typen av grejer som vi gör. Ja. Men nu är den på gång, så att det var kul. Det var en angenäm upplevelse, eller vad säger du? Ja, absolut. Det var kontentan. Om vi ska dra ett övergripande kontenta av det hela, så är det ju att den är, jämfört med STIHL MS-201, så är de ju i princip identiska, skulle vi nästan vilja säga. Ja. Så vi jämförde dem ju, de är ju väldigt lika. Vi hade ju med en 201 och körde liksom som matchningssåg. Ja. Och då som par så kommer vi fram till att det spelar inte egentligen så stor roll vilken man använder, för båda två är lika underbara i klen gallring. Ja. Otroligt sköna sågar att köra klen gallring i. Perfekt storlek. Ja. Väl avvägd i styrka och allting. Man säckas inte ner av att den är klenare på något vis. Och samtidigt så väger den ju otroligt lite i jämförelse också då. Runt 5 kilo laddad och klar med bensin och olja och alltihop. Ja. Ja. Så det är jätte... Det var positivt. Ja, det var det verkligen. Så det kommer väl att bli liksom en sån här varumärke. Det varumärket man är troget, det kan man välja på något vis, för de är väldigt lika. Och det finns ju, vi gjorde ju video på det, jag tycker det visar ganska tydligt på att Husqvarna troligtvis har identifierat att 201 är en storsäljare i gallringsskogen. För de är alltså väldigt lika. Ja, det har väl varit så att en och annan Husqvarna fantast har ju köpt en stilsåg för att det inte har funnits någon Husqvarna såg i det segmentet. Och man har hört mycket om den här 201 som blivit väldigt populär. Men ja. nu har den en match helt klart. Va? Nu finns det två alternativ för den som vill ha en såg i den storleksklassen. Ja, och det vill man ju ha om man hålls med lite gallring oftast. Och speciellt... Ja, men finns det någon som någonsin har fått för många motorsågar, tror du? Nej, och jag tror att det här är en lite sån här med en såg du skaffar kanske lite med åldern också. Ja. För man blir både visare och mer luttrad med åren, tror jag. Och man inser ju liksom att gå och släpa på en sån här 6,7 kilo såg i klen första gallring är ju inte det mest optimala. Manligheten sitter inte i sågstorleken, menar du? Nej, den är väl ytterst marginellt bättre i prestanda. Och så ska du ju släpa runt på nästan 2 kilo extra i onödan. Det är väl dit man handlar. Ja. Men samtidigt då är man fit och ung, så är det klart att då finns det väl ett lite så här macho-grej att det låter lite mer med en proffs 50 kubikare och sådär då. Naturligtvis. Det kan ju ses med ett extra träningspass och bära de kilorna då. Ja, lite så. Då kanske inte spelar så stor. Nej, men det är väl skiljelinjer går någonstans med kapsnitt. Alltså ska du fälla och kapa grovt, hugga slutavverkning eller fröträd eller sånt. Det är klart, då är effekt värdefullt på en såg, helt klart. Ja. Håller man på med gallring så går ju mesta tiden åt att kvista och att brossla virke. Mm. Det är ganska få och korta sekvenser som man fäller och oftast inte speciellt grovt, och då är de här sågarna helt perfekta.
Ja, absolut. Visst är det så. Ja, men vi har den kvar så vi ska köra mer med den här och testa den lite längre. Längre körning också och se vart det... Ja, det kommer det mer. Men, vi såg väl det här som ett första test, va? Ja, det finns en video och en liten artikel på Skogsvården som ni hittar på startsidan. Ja, så det kommer mer. Det kommer mera, ja. Det kommer mera. Men det kanske är ju för Skogsstyrelsen också. Nu kommer det ju mera från dem när det gäller avverkningsstatistik. Du la upp en tråd precis idag om det, va? Ja, det tycker jag är väldigt, väldigt spännande. Och jag skulle vilja säga att det som är mest spännande, det skrev knappt Skogsstyrelsen själva om. Tycker jag. De gick ut med en nyhet här nu i veckan om att de har gjort en prognos som om den håller så visar det på att det blir mindre avverkning 2023 än vad det var under rekordåren då, 2021 och 2022. Det har ju avverkats otroligt mycket under två år kan jag säga. 96-97 miljoner kubikmeter om man lägger på någonstans va? Ja. M3SK bruttoavverkning, och då är det ju inräknat allt som är avverkat i skogen, även det som är nedröjt och kvarlämnat. Ja, för röjning är ju också avverkning. Ja. Stubbat kan man säga. Avverkning. Ja. Har det genererat en stubbe, då är det bruttoavverkning. Kan man säga allt så? Allt som är fällts av en människohand. Ja. Ja, nej, men det var lite intressant. Så de har gjort sin prognos, men jag läste lite mellan raderna i den där nyheten och slog mig lite att här kan det nog vara någonting mer. Jag kan bara säga, prognosen var ju att avverkningen skulle bli något lägre. 93 miljoner kubikmeter spådde de för 2023. Ja, precis. Ifall någon undrar. Men fortsätt du med raderna, mellan raderna här. Ja, nej, för första gången tror jag så släppte de länsvisa avverkningsvolymer. Och det stod någonting i stil med att de hade fått in lite ny data som möjliggjorde detta. Så jag ringde han Jonas Pålsson på Skogsstyrelsen som är statistiker och kan detta och gör det här kan man säga. Det är liksom pappan till den här statistiken. Och då framkom det att det blir ganska intressant faktiskt, för de har alltså börjat fått rådata från biometria. Ja, det är ju intressant. Det har ju aldrig hänt förut. Utan den tidigare, de här prognoserna och allting de har gjort, det har ju byggts nästan på typ enkäter de har skickat ut årligen. Enkäter i skogsbolagen har det ju varit. Och vi har ju efterlyst det här att få bättre data över virkesflödet. Och kanske är på gång då, eller vad tror du? Ja, men det, definitivt. För det, jag frågade honom lite om det här då. På vilken nivå det var på, och det verkar ju vara på helt rätt nivå, på ganska låg nivå de får data nu, för de kan ju särskilja till och med, de har alltså ursprungskoder vid inmätning, så om det kommer ett lass från jag tog exemplet när jag pratade med henne i telefon, att om det kommer ett virkeslass från Dalsland och åker upp till Gruvön då, som ligger i Värmland, och mäts in där, blir det inte lite fel då om vi pratar län? För då mäts det ju in i Värmland. Nej, inte alls, sa han. För de har en ursprungskod. Så ursprungskoden är satt på Dalsland ändå då. Eller ja, Västra Götaland i det här fallet. Så det här, nu snackar vi nog ganska äkta data. Det är ju ganska finmaskig data som de börjar få in då. Det är ju väldigt intressant. Ja, och naturligtvis var jag tvungen att fråga om det var stopp här nu då, eller om det kan komma lite prisstatistik och sånt här sen. Och han var nog lite positivt inställd till att de för förhandlingar med biometria, och har vi lite tur och håller tummarna så kan vi nog få prisstatistik vad det gäller också, vad det lider från Skogsstyrelsen. Det kan ju hända att motivationen från industrin är lite större att visa prisstatistik just nu. Ja, absolut. Så kan det ju vara. Men samtidigt så är det ju ett fullständigt moras. Vi är väl den enda skogsnationen på Tellus som inte har haft prisstatistik värd namnet. Det är helt otroligt egentligen. Ja, vi har ju gnät mycket på detta. Sverige anser sig vara den mest digitaliserade, avancerade skogsnationen i världen. Ja. Men kan inte få fram aktuella uppgifter på virkesvolymer och priser. Nej. Men kanske är på gång då. Det vore ju väldigt positivt om det är så. Ja, nej, men det är satellitdata, det är laser, det är HPR i skördare, det är liksom AI och hela kittet. Men inte ett rött öre ut i prisstatistik. Nej.
Nej, men beklämmande är det. Ja, det gäller att hålla tryck på det fortsatt och att den här datan kommer fram, för att den är ju viktig. Alltså det är viktigt för fungerande marknader att ha korrekt information, korrekt fakta. Ja, visst, det är så. Är det ju. Och vad man tror att man uppnår genom att inte visa upp prisuppgifterna, det vet jag inte, men det blir aldrig bra i förlängningen. Nej. Gör det inte. Det drabbar garanterat alla. Det är intressant, men det fanns några intressanta grafer som du har lagt in i den här tråden. För du jämförde tillväxten med avverkningen. När man nu får avverkningen per län, ja, så kan man jämföra den med tillväxten per län från riksskogstaxen. Nu är det olika datakällor, men ändå intressant. Ja, absolut. Och se. Vi har ju gjort något liknande på landsdel tidigare, det kanske är på iskogen.se, där vi har sett att Svealand och Götaland så ligger, där har vi negativ nettotillväxt för att avverkningen och avgången överstiger det som växer varje år. Mm. Och det var väl lite liknande tendenser här också. Ja, men definitivt. Jag orkar inte hålla mig, utan det blev ju att man gjorde lite datakörningar i Excel i det här fallet då. Så jag tycker det är jätteintressant. Dels så är det ju rent från databasen som... Gå gärna in, du som lyssnar, och läs den här tråden, för jag tycker det är ganska intressant. Och det tror jag att fler tycker också faktiskt. Mm. Man kan ju börja med att se bruttoavverkning liksom äkta nu då, för det har alltså Skogsstyrelsen fått för hela 2022 från biometrin. Mm. Så där har vi liksom äkta data, och där tycker jag är intressant att se då att det är väl två län som står ut i söder, det är Västra Götaland och Värmland som verkar ha ett väldigt högt avverkningstryck. De var topp i landet, var de inte det? Topp i landet, ja. Och sen så har du ju relativt högt avverkningstryck i norr, skulle jag vilja säga, visar de här stapeldiagrammen. Men det säger ju inte hela, det säger ju inte allt, utan det som är lite intressant, och det är att gå in och titta på och korsköra avverkningsstatistiken med årlig tillväxt ur riksskogstaxeringen. Så det var det jag gjorde. Så den första, eller den tredje grafen i det här inlägget, den visar ju den procentuella avverkade volymen i relation till den årliga tillväxten i ett län då. Och det tycker det var jag blir... rätt många som låg över 100%. Ja, men absolut, det är det ju. Det är ju liksom Uppsala, Sörmland, Östergötland, Jönköping, Kalmar. Värmland ligger på 100 prick. Vi tar med dem också. Mm. Västmanland. Gävleborg. Ja, det var dem. Ja, och då har du ändå inte tagit med avgången där, för att vi har ju en avgång, vad är den? Den är typ 11 miljoner per hektar, eller per år i Sverige, miljoner kubikmeter. Nej, den är inte med så där. Så den är ju nästan 10% av tillväxten, så att skulle du ta med avgången här per län, nu vet inte hur den ser ut länsvis, så det kan vi inte ta med den uppgiften, men på landsdel har vi tagit med den då tidigare. Ja. Då sjunker det ännu mer då. Ja. Eller då blir det ännu mer. Sen så dristar jag mig med att göra en väldigt avancerad grej med att ta ut av, för det är nämligen som säger att Skogsstyrelsen då, när de fick data för 2022, hela 2022, så använde de liksom den mekanismen de såg i den datan, applicerar de på den gamla datan tillbaka i tiden, så de har ända från procentfördelningen. Ja, de har ända från 93 nu då i databasen vad ska jag säga, viktade avverkningsvolymsmått per län då. Och då var det ju väldigt intressant, för då tog jag även årlig tillväxt under samma period från riksskogstaxen och drog av det då från av den avverkade volymen från nettotillväxt, eller från den årliga tillväxten, och fick en nettotillväxt då. Mm. Och det tycker jag var ganska intressant, för då vänds nästan siffrorna. Då ser man ju att där har man ju allra störst nettotillväxt i norr. Ja. Det är rejäl tillväxt, och speciellt Norrbotten. Ja. De toppar alla kategorier. Ja.
Nej, men det här ligger väl i linje med SKA22-analyserna också, att nettotillväxten och möjligheten att öka avverkningen, den finns i norr. Ja. Gör den, men dock kanske inte i befintlig grovskog utan i framtida gallringsskog eller något, jag vet inte. Nej, precis. Och, och för att få lite robusthet i de här siffrorna så gjorde jag inget linjediagram, utan det är ett stapeldiagram med där. Och det är alltså medelvärdena mellan 1993 till 2017. Ja. Och det man också kan se då, det är ju att sett ur det medelvärdet så har du ju, då ser man hur Gudrun slog hårt, tycker jag. Där har du Jönköping och Kronobergs län. De ligger alltså på ett medelvärde på minus under den här perioden. Ja. Och då, men då är ändå avverkningssiffrorna som du har använt där, som, eller som Skogsstyrelsen har använt, som de har procentat tillbaka historiskt, det är ju dagens fördelning i år. Den har sett annorlunda ut, framförallt under Gudrunåren givetvis. Så det kanske hade varit ännu värre om man hade använt verkliga siffror där då, eller faktiska siffror. Ja, kan vara så. Kan det ha varit. Så, men det är intressant. Ja, det är mycket intressant, tycker jag. Ja. Så det här är, jag går igång på sånt här, skogsstatistik, ja. Speciellt när det kommer nytt nu då, där man kan ha nytt att förkovra sig i. Det tycker jag är ganska intressant. Så det är nog inte det sista sagt i det. Nej, och det här är ju väldigt spännande att Skogsstyrelsen får tillgång till så pass finmaskig data nu och aktuell data, så då kan det ju bli mycket spännande som kan göras med den. Men det är ju det här ligger ju helt i linje med annan statistik vi har sett och andra diskussioner om, just det här att vi har en virkesknapphet, alltså det, råvarutillgången är knapp i delar av landet, framförallt Götaland, Svealand. Ja, precis. Vi ligger överavverkar i förhållande till tillväxten. Ja. Så att det är klart, här får ju Skogsstyrelsen helt andra mätmetoder för att se bruttoavverkningen i om inte realtid, så i alla fall följer den på mycket snabbare då. Ja, visst är det så. Och ja, det går att koppla till ganska mycket det här. Jag tycker det är lite intressant. Jag pratar faktiskt med en ganska väl initierad skogsgubbe här i veckan. Ja. Och det har vi inte skrivit om någonting på Skogsforum. Och jag tänkte, vi kanske inte gör det heller, men jag tycker det är ganska intressant att nämna i podden. Sen så får man väl ta det med sin nypa salt också. Men jag känner ju den här skogsgubben ganska väl, och han har hållit på i många år. Och hans bild av hösten nu, när vi gick in i hösten, det var ju att det är brist på grantimmer. Stående grantimmer, ja. Alltså. Ja. Inte bara sånt som är till salu, utan totalt sett, eller? Ja, det var totalt sett. Det var i vissa län så var det liksom... känslan var liksom så här att nej, vi får skita det här. Det finns inget att ta. Det är slut. Och det är väl givetvis en kombination av att granbarkborren har gått väldigt hårt, plus att vi har då ett ganska hårt tryck på just granskogen. Vi har ju många gransågverk. Vi gör mycket sågade trävaror och gran. Och det är granen som har gått bäst på marknaden under många år här egentligen då. Ja. Det är ju det vi har. Bäst avsättning och bäst priser antagligen för sågad rabara av gran. Mm. Men sen är ju också att barkborren, det är ju inte bara barkborreskadade trä som har blivit borta, utan det är att barkborrefarsoten har ju gjort att man har ju skyndat sig att avverka granbestånd också för att kunna ta dem, men att man får betalt för dem. Mm. Så det har ju minskat granvolymerna säkert. Ja. Nej, men det här är ju... Men om vi backar bara där, vad säger du då spontant, Torbjörn? Vi är ju skapligt insatta i det här. När du hör en sån kommentar, vad säger du om det? Utifrån ditt sätt? Nej, men jag tror att det finns ju säkert en rimlighet i det. För det är klart att om man avverkar väldigt mycket utav en viss typ av skog, så minskar ju volymerna utav den. Det är väl helt klart då. Ja. Sen är ju frågan om, ja, kan man krympa... tar det lite tidigare för att få tillgång till mer skog. Det är ju så man har löst en del avverkningsökning historiskt de senaste decennierna, att man har sänkt avverkningsåldern och kunnat ta tidigare då. Ibland kanske skogen har uppnått grovlek väl så bra volym, men
Nej, men alla faktorer och analyser pekar på att vi får mindre tillgång till råvara och framförallt sågbar gran i Götaland och kanske viss del i Svealand. Det är ju så prognosen har sett ut. Och ja. Det är där vi är kanske då. Så att det är väl ingen som borde vara jätteförvånad. Däremot så, vi har pratat om det tidigare då, här med industriexpansionen, att man bygger ut sågverken då. Jag tycker det blir intressant att följa utvecklingen med sågverken i södra Sverige. Vi nämnde det lite häromdagen. Du hade sett något varsel att Derome. Alltså vi har ju två stora fristående grupper i södra Sverige. Då är Derome och Vida. Som båda två har varit ganska offensiva och satsat mycket, byggt ut. Utöka sin verksamhet, såga större volymer, köpt sågverk och vidare gjort och det de har byggt ut och har utbyggnadsplaner. Men de där två har helt olika strategier, för tittar man på Derome så har de ju gjort lite Kalidin-aktigt, alltså de har byggt byggvaruhandel i Sverige och takstolsfabriker. De har satsat väldigt hårt på den svenska byggmarknaden. Och det tror jag är väldigt tufft nu. Definitivt. Eftersom den verkar ha gått ner mer än kanske trävaruexport generellt då. Men om man tittar på Vida till exempel då, så har de ju jobbat mycket mer med trävaruexport till fler marknader kanske, och mycket Nordamerika. Ja. De har nordamerikanska ägare dessutom som kanske bidrar till att man kommer ut. Och det har väl inte undgått någon egentligen att vi har någon form av byggdepression under stora delar av 2023 i Sverige. Det har ju flera av de här bankerna tagit upp i sina analysbrev och sånt också, att det är ju Sverige dött både på liksom professionellt byggande och GDS just nu. Så det är nog så. Ja, varför är väl husfabriker varslar och så vidare också. Ja, varför har men det blivit så? Samtidigt så sågar sågverken för fullt, nästan, kanske inte för fullt, men sågar ganska mycket och de köper timmer till höga priser. Så någonstans måste de ju, antingen så äter de ju upp en fet kassa på att fortsätta producera utan att kunna sälja, bygga lager, vilket jag inte tror. Eller också så finns det ändå någon slags marknad i botten som är kanske bättre än vad det låter. Jag vet inte. Det är lite förvånande. Det är lite, jag vet inte, svårt läge att göra analyser tycker jag. Ja, men vi läste ju andra kvartalsrapporterna när de kom, och det var ju flera av bolagen som skrev att de ändå var förvånade över att den internationella marknaden ändå var stark. Ja. Den var ju starkare än vad de hade trott. Så det ligger nog och det kan mycket. Ju vara. Det kan ju vara så enkelt som att våra relativt sett svaga krona, även om det har stärkts något de senaste dagarna här, men relativt svaga krona gör att svenska sågverk är inte de första som får klappa ihop, utan det kanske är andra som lägger ner. Ja, eller stoppar sin produktion. Ja, och så, men jag vill även väva in då granen i det här, för det kan ju faktiskt vara så att vi har granbrist just nu också. Och det är ju någonting som också kommer att göra att trots att vi går in i en sämre period så kan ju faktiskt virkespriserna hålla sig. Ja. I alla fall på gran då. Jo, men vi har en annan sak som inte vi har pratat om direkt. För att förra veckan, eller fredags eller måndags, när det var, måndags var det nog, så du ringde runt och gjorde lite enkäter. Vi pratade energipriser. Vi fick lite frågor om stämmer det verkligen att bränslepriserna betalas. Vi har pratat om priser på 700 kronor för ubben och så vidare. Så du gjorde ju ett djupdyk i det i måndags var det, va? Ja, det var ganska, fredags också. Fredags podden. Också, kanske. Men det var ganska diger analysen då. Jag försökte ringa så många som det överhuvudtaget gick. Och det var ganska intressant. Jag hade väl en tro om att 90% skulle lägga på luren när jag ringde och sa vad jag ville. Men så var det inte. Det var ganska många som var ganska pratsamma faktiskt. Ja. Och det tycker jag är lite kul i det hela också. Ja. Nej, men det var ju, jag fick ju fram priser också. Några inofficiella och några officiella. Men de du pratade med, det var ju energibolagen i princip, eller deras inköp? Ja, det var det ju. Eller brokers då, som säljer till energibolag. Ja. Så jag pratade inte med någon av de ordinarie virkesköparna. Utan jag pratade lite mer med någon som är nischade mot brännved, och det tyckte jag var mest intressant i det här, i den här kontexten. Så, nej, men västra Sverige, där har du, det var helt öppna siffror, det var 700 kronor vid bilväg.
just nu. Och det var ganska, marknaden just nu var ganska avvaktande rent generellt. Det var det flera som sa. Och de trodde att kraftvärmeverken försöker att vänta ut nu säljarna. Så att de försöker att vänta ut det så att de inte ska behöva liksom gå ut och vifta om att det kan vara panik. Och betala ännu mer. Mm, precis. Så de trodde väl i snitt, eller det var några som var ganska luttrade som sa att ja, det blir väl som vanligt. I januari, februari så har vi rekordpriser igen. För då ska alla ha. Okay. Men sen så fanns det de som sa att visst, till skogsägaren 700 kronor fubben i det här fallet. Då, några hade 650. Sen så var det faktiskt, men det var inofficiellt för jag fick inte tag på dem. Men det var ett av de största energibolagen i västra Sverige. Utan att nämna namn så vet nog alla vilka det är. De var verkligen på bettet, men det var inofficiellt, men det var 800 kronor vid bilväg. Bilväg. Mm. Ja. Jag ringde ju dem naturligtvis, men de hade som policy att de lämnade aldrig ut några sådana priser till varken enkäter eller reportrar. Så där får du 800 kronor fubben för grantimmer i Norrland, eller får du inte riktigt? Nej, får man nog inte riktigt, va? Nej. Så att det, det sätter ju lite perspektiv på marknaden. Ja, men definitivt. Det gör det. Ja. Men det är ju vara tufft för massabolagen att komma åt massaved om nu energibolagen betalar på den här nivån. Sen är frågan på hur mycket stora volymer de kan köpa, men de drar ju upp priset definitivt då. Ja, absolut. Och där har jag faktiskt pratat med flera skogsägare också som säger precis som det är, att de har varit i kontakt med både de här bioenergibolagen och virkesköpande bolag. Och de virkesköpande bolagen är ju nästan arga och tycker att energibolagen är dumma som har så höga priser. Och lägger nästan lite skuld på skogsägaren, att nu gäller det att vara lojal liksom mot skogsbruket här. Ja. Fast skogsägarna i sin tur, de säger ja, men jag måste ju vara lojal mot mig själv. Jag driver ju ett företag. Det är ju ett företag jag driver här. Och då är det liksom, är det någon som betalar 700 kronor och du betalar 500 kronor, så ska jag vara lojal så måste jag ju gå på 700. Det är ju dyrt att vara lojala bort 200 kronor fubben. Ja, visst. Så definitivt är det nog så att det är prisdrivande. Det är nog garanterat gjort att massapriset inte har sjunkit i alla fall. Nej, precis. Och det finns ju en annan myt som vi måste ta död på en gång för alla också, som ofta kommer upp i de här sammanhangen. Att ja, visst, det är ju jättebra att få betalt nu, men vem ska ni sälja till sen när det är sämre tider? Men det är ju faktiskt så att med den virkesbristen som vi ser långsiktigt och permanent, så kommer det inte vara så att någon ska behöva stå med mössan i hand framöver och be att få sälja virke. Det kommer nog troligtvis inte uppstå. Nej. Igen. Visst, så som det ser ut idag i alla fall, så är det svårt att se att det skulle inträffa då. Ja, absolut. För det är ju ett ganska återkommande argument i den här diskussionen som blir då. Ja, definitivt. Men så är det. Nu fick jag hit en katt. Det var lite kul. Jaha. Första gången vi kör kattpodd nu. Ta med en hem. Kissen. Ja. Är den svart i korsa vägen eller det kanske är otur? Nej, detta var en norsk skogskattsvarning tror jag. Den hade hårstrå ur öronen och lurvig som var den. Ja, norsk skogsjärn var långt hemifrån den. Ja. Ja. Men du, september är snart slut här och nästa vecka så skickar vi ut ett nyhetsbrev på måndag eller något då. Ja, det borde komma någonstans där, va? Ja, vi brukar ju sammanfatta månaden som har gått, och det brukar vara intressant att se vad är det som har dratt upp mest damm eller uppmärksamhet den här månaden då. Det kommer på måndag. Men är ni lyssnare på det här och inte har registrerat konto på Skogsforum, så är det bara att gå in och göra det, så får ni nyhetsbrevet på måndag. Och det är ju inget som kostar någonting, utan det är gratis. Det brukar vara uppskattat faktiskt. Ja, men det brukar vara det. Och sen är det är ju bara det vi skickar. Vi skickar bara ett nyhetsbrev per månad. Det kommer inte en massa annan spam, utan det är bara det. Ja. Så det rekommenderar vi. Men med det kan vi väl ta här.
ifrån poddandet. Ja, vi har några timmar kvar. Jag känner att jag är där nu snart. Nej, men vi önskar alla en skön helg som kommer här nu, och så får vi höra oss nästa fredag igen. Ja, det gör vi. Och se vad som har hänt. Lev väl i skogen och ta det lugnt. Ja, var rädda om er för ägflugorna och fästingar. Hej då. Ha det bra. Hej då.